river. Centrior, har ämnet förföljt mig under olika aspekter. Men nu måste jag ge upp ett tag. Därför att detta att skriva sådana dikter, att få dem färdiga, ordnade och så vidare. Sådana dikter som absolut inte har med idyll att göra, utan tvärtom med lidande, grymhet, passion och överhuvudtaget allt det som vi idag ser omkring oss lika väl som de gjorde det då. Det är torka på krafterna så att jag måste ta en paus, en rast.